Ofta när jag vaknar på morgonen, när man har kört hårt under längre tid, man är trött, man känner redan när man vaknar att mina ben är tunga idag. Då tänker jag, antingen tänker man att jag måste tävla mer. Ska det vara värt liksom att nöta på så länge, kanske man ska tävla mer. Det bästa med multisport, det är nog egentligen när man går i mål. Eller kampen att ta sig fram som en enhet, som ett lag tillsammans efter ett antal dagar. Den är svårslagen, så enkelt är det. Jag är som vilken människa som helst. Förutom att jag kanske då klämmer in så mycket träning jag kan när jag hittar luckorna. Det är väl det som skiljer mig från det. Jag känner mig själv som en ganska energisk person. Min motivation är väl egentligen att kunna bli så bra som möjligt utifrån de förutsättningar jag har. Och jag tror känslan av att vara i form. Känslan av att man kan ta i under lång tid och det går förhållandevis lätt. Som familjefar med fru och 2 barn och hundar och så vidare, så det gäller att hitta träningen i vardagen. Till och från jobbet, med barnen till dagis och så vidare. Klämma in ett lunchpass där det är möjligt och träna hem från jobbet. Sen ska frugan hinna träna också. Det blir inte alltid jättelånga pass, men all träning är bra. All träning är bättre än ingen träning. Det är det. Hinner jag springa 45 minuter på ett elspår, men då är det jättebra liksom. Vi eldar med ved, så jag hugger jättemycket skog, eller hugger mycket ved ute i skogen, och det är ju, får man ju se som träning. Det är ju jättebra träningsform. Och helgerna, då är det ofta fast på morgon när barnen precis har stigit upp och ser på tv, och sen på kvällen när barnen har lagt sig. Mitt på dagen vill jag gärna vara med familjen, så är det ju. Man måste träna i stort sett varje dag, under några vilodagar ibland. Som sagt, det finns inga genvägar till toppen, utan det är hårt jobb som gäller hela vägen. Ett par, 3 gånger i veckan så har jag, dels håller jag i barngymnastik, så jag tränar barnen här från byn. Håller även i träningar för vuxna. Lite hårdare variant. Styrketräning i varje fall 2-3 gånger i veckan. Ibland kan det bli mer också. Men det sköter jag här på bakgården i V-förrådet. Och så har jag bra lagkamrater också. Och vi bor alla här ganska nära varandra. Och kan jag köra något pass med dem så sparra mot Björn och Matte och se att jag hävdar mig där, då vet jag att då ligger jag bra till. Så är det ju. I varje fall i Sverige. Jag startar aldrig en klocka när jag tränar. Jag kör aldrig med pulsmätare, jag kör aldrig med GPS, utan jag kör det jag känner för. Någonstans i bakhuvudet finns väl en plan att man kan inte bara köra intervaller och så vidare, men funderar inte så mycket. Jag kör det jag känner för den dagen. Jag känner min kropp hyfsat väl och jag vet ungefär vad som krävs. Nej, men jag äter väl det jag kommer över, och att ta en öl till maten på fredagen, det har jag väl som till vanligheten. Man måste få njuta av livet också. Sen har jag alltid varit fysiskt aktiv i någon mån. Jag har aldrig varit bra på någonting. Men det är mycket hugga skog och mycket fysiskt arbete som jag har insett att det kanske är min grej. Och det var lite grann så jag kom in på multisport också. Jag är som jämndålig på det mesta. Men inga riktiga svagheter. Men inte tillräckligt bra i någon gren heller. Paddling hade jag ju aldrig hållit på med. Men då hittade faktiskt en kajakform här ute i hönshuset uppe i takstolen, och då byggde min första kajak, och sen byggde jag 5 till, och sen då så jag kom i kontakt med paddlingen. Kan ta i där, och sen har jag blivit bra på det också. Men jag gillar inte riktigt den här prylhysterin. Det är mycket material och det ska alltid vara det värsta och senaste. Jag är egentligen helt oberedd i sånt där. Jag tar hellre tyngre grejer som håller, för jag vill dels är lite vårdslös med grejerna, men jag gillar bara att kunna ta i och köra. Min fru Lina, hon stöttar mig fullt ut i det här. När det gäller min träning så försöker vi hjälpas åt, och frugan hjälper mig med mycket för att underlätta för mig. Det är ju ett
ett ständigt pusslande för att få ihop det. Man får hitta möjligheterna, hitta tiden. Det funkar inte annars om jag ska köra ett eget race, utan man måste fungera som familj också. Det går inte att försaka dem, för då liksom, det går åt helvete. När barnen är vakna och jag är hemma, då vill jag tillbringa tiden med barn och fru. Det blir väldigt lite tv-tittande och så vidare, men det är ingenting jag lider av. För jag har inte mer tid än någon annan över till träning, men liksom två lägen. Antingen ser man svårigheten eller så ser man möjligheten. Jag har valt att se möjligheten.